Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal och årets första adventskalenderöppning. Jag kan säga det att det är lite lustigt att öppna en adventskalender när det är 30 grader varmt ute och jag ska precis iväg på sommarfest liksom. Men Lumines adventskalender fanns att köpa på Zalando i veckan och jag tänkte, alltså det här är min grej, jag brukar öppna alltså sjuka mängder adventskalendrar. Och vi börjar i vanlig ordning, jag kommer öppna alla skönhetsrelaterade adventskalendrar på marknaden. Så glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen. Jag tävlar också ut en sån här från Lumene för att det är årets första. Jag brukar alltid tävla ut årets första. Och allt ni behöver veta för chansen att vinna er egen adventskalender från Lumene finns här nere i beskrivningen. Jag tänker inte bli långrandig för jag är så taggad. Jag har alltså väntat sedan 1 december på att få öppna igen. Och jag är bara, det ska bli så kul. Som sagt, förra året öppnade jag nästan 120 stycken. Och ja, lite otippat att det är Lumene. Den här fanns att köpa på Zalando, vart jag har köpt den. Den kostade ungefär 900 kronor. Jag tror att det är lite mer, nu ska vi se om jag kan få av den här sliven. Jag tror att det är lite mer än vad Lumines brukar kosta, men jag är inte helt säker. Men kolla bara vad fin den är. Jag har redan haft ut alla de här en gång och satt tillbaka dem på sin plats liksom. Men jag är så himla taggad på att få öppna den här. Så glöm inte bort att prenumerera om du inte vill missa flera, eller du vill inte missa adventskalendrarna. Det är den roligaste tiden på hela året. Och som sagt, ni har chansen att vinna den igen. Men som sagt, jag köpte den på Lumene. Nej, det köpte jag inte alls. Jag köpte den på Zalando. Och det är alltså Lumene som blir den första. Jag tror att jag öppnar Lumenes adventskalender 5 år i rad. Kanske ännu mer. De har varit bra, de har varit okej, de har varit dåliga. Förra året var den extraordinary bra. Det var den bästa Lumene någonsin har haft. Och den här ser ju onekligen lovande ut. Nu vet jag att om jag tar ut den här ettan här, då kommer alla ramla ut. Så jag kommer tyvärr få göra så här. Och jag ber om ursäkt. Det är bara så. Jag kan bara göra så mycket och spela in samtidigt alltså. Det här är alltså lucka nummer 1 på adventskalendrarna 2022. Och vi är på Lumene. Oh my god. Oh! Lumene fortsätter köra sin grej. Det här är alltså Hydra Gel Mask ifrån Lumene. Och det är alltså en återfuktande fuktmask. Väldigt så gelig, inte fet, ingenting sånt, utan som en, som ett, verkligen en slurp för huden, vatten liksom. Den är trevlig, verkligen. Den här hyllan som jag har köpt nu då till det här, den har liksom hyllor nedanför som jag ska försöka komma ihåg att använda så jag slipper tappa ner allt på golven i år. Vi får se. Sedan kör vi lucka nummer 2. Det verkar också vara en sån här kräm i den här storleken. Nu ska jag se. I lucka nummer 2 så är det Nordic Bloom Night Moisturizer. Trevligt. Jag har testat den här, jag har använt den här. Men som ni kanske vet om ni har följt mig ett tag så vet ni att jag använder inte Lumene så mycket på min kanal. Ni vill ändå att jag ska öppna Lumenes adventskalender och givetvis gör jag det. Det här är ju min grej, men därför så är en del saker har jag inte använt på så himla länge liksom. Men det här är i alla fall en Night Moisturizer. Jag har för mig att den här är väldigt väldigt bra. Och den doftar väldigt gott har jag för mig. Det tror jag verkligen att den gör. Superkul i alla fall. Jag gillar de här storlekarna för det här är inte supersmå storlekar. Det är 15 ml. Det är nästan en halv storlek av en full storlek moisturizer. De här är så jävla bra när man är ute och reser eller jag vet inte, man har skilda föräldrar och åker emellan, pojkvän på annan ort, flickvän på annan ort, ni fattar. Och de är skitsmidiga för den sakens skull. Men det här vet ju redan alltså att jag tycker. Lucka nummer 3 är, oh, de här har jag inte testat för de här har släppts under den här lilla perioden när jag inte använt Lumene så mycket. Det här är deras Natural Glow i full storlek, Skin Tone Perfect. Det är alltså deras Liquid Blush. Och den här är ifrån Coral Blush som är en färg som jag antagligen hade köpt om jag hade köpt de här. De här har fått så fint betyg. Det finns också highlighter och bronzer. Jag tror att det är highlighter också, men bronzer är den här. Och jag har ingen åsikt men jag blir onekligen taggad på att testa. Har ni testat de här? Lova att lämna eran kommentar här nedanför. Och som sagt, vill ni att jag testar det, vill ni att jag ska prata med om Lumene igen så gör jag det. Men ni som vet, ni vet. Men ja, superkul med en full storlek på lucka nummer 3 i alla fall. Sen har vi lucka nummer 4. Och i lucka nummer 4 så är, nej, kolla vad liten, vad tom den här lilla lådan ser ut, my god. I lucka nummer 4, oh my god, you are so small. Det här är liksom inte så roligt tycker jag. Det här är deras Nordic Sea Glow Boost Essence. Det är som ett vitamin C Essence. Alltså den här är så liten, den är ju skit. Och kolla, den har en liten spatel, åh nej, jag droppade över mig. Men alltså kolla, den har en liten spatel. Gullig ändå. Nu spillde jag över hela mig här så jag kan känna hur den känns. Oh, it feels really nice. Ha, antar att vi ska spara lilla essensen då eftersom jag pillade på den.
Åh, ni vet att jag har ju som regel när jag öppnar de här adventskalendrarna alla år. Jag kan inte öppna allting, jag kan inte swatcha någonting, jag kan inte göra så. För att jag öppnar alltså 120 typ plus kalendrar. Och så tänker ni att det är minst 24 produkter. De flesta har fler än 24 produkter. Ni förstår ju, det är inte hållbart. Men det blir desto mer tävlingar till er. Och det vet ni ju. Sedan är det lucka nummer, var det lucka nummer 4 där? Ja, lucka nummer 5 är det dags för nu då. Det här är ytterligare en liten burk. Rich Day Cream ifrån Arctic Hydra Care. Den här är svinbra. Den här är ganska fet. Ja, de är plomberade, vilket är bra. Jag ska inte öppna plomberingen för jag kan inte spara allting. Jag kanske sparar lite liksom. Men det här är deras lite typ fetare serie. Grejen med Lumen är, jag tycker generellt väldigt bra om deras produkter. Men de har en del naturligt innehåll. Som naturligt är inte dåligt eller bra beroende på hur man ser, utan det är bara ingredienser. Men de kan irritera min hud lite. Och jag har för mig, hur mycket jag tycker om den här serien, för den är jättehärlig liksom, en kräm så. Om jag använder dem för mycket, för tätt eller för mycket produkter, då bryter min hud ut som en motherfucker. Men trevlig nonetheless. Så här ser den alltså ut so far. Som ni ser då, eftersom jag tappade ut alla de här i tagning nummer 1, så finns det vart de ligger liksom under. Lucka nummer 6. Och det här ser ut som att det är något större mascara kanske. Nej. Åh, vi har fått deras Brow Care Fixing Gel. Och den har vi fått i Translucent, förstår jag. Transparent kallar de den. Jag vet inte vad skillnaden är på Translucent och Transparent. Transparent är väl att den är genomskinlig. Men vad är då Translucent? Nästan genomskinlig. Kan någon förtydliga. Men det här är i alla fall en fullstorlek och det är deras Fixing Gel. Superkul, så vi är ändå bara på lucka 6 och vi har fått 2 fullstorlekar. Det tycker jag är bra. Det har verkligen Lumen ökat. Och som sagt, det här är ju inte en jättedyr kalender liksom. Var är det här nummer 7? Nej, 6. Ja, ah, det här är nummer 7. Det här är lite tyngre också. Jag tror att det här är micellärvattnet. Den brukar vi alltid få. Jaha då. Eller? Jo. Gud, man är ju för ivrig. Ja, det här är micellärvattnet. Också jättebra travel size. Den här är faktiskt jättetrevlig. Ta bort allt smink och så. Kanske inte riktigt vattenfast mascara. Jag minns faktiskt inte det. Men allt annat smink. Jag vet att jag har haft den här i mitt kit tidigare. I really like that. Och i mitt kit så menar jag alltså då mitt professionella makeupartist kit. Lucka nummer 8. I lucka nummer 8 så är det ett... Ja, ah, det är deras Nordic Sea Brightening Day Fluid. Och det är alltså en mineral SPF 30. Den här har jag inte testat, tror jag. De är plomberade, jag vet inte varför jag ska lukta 10 ml. Alltså grejen med de här travel sizerna från Lumene. Och det här är, nu verkar det ju ändå vara ganska bra. Vi har ändå fått 2 fullstorlekar och så. Alltså de är så små. Alltså de är, alltså vad är det här liksom? Det här är en... det här är 2 användningar typ. Nej men alltså så, det kan jag tycka att det är lite tråkigt liksom. Men kul ändå med det där. 9 är vi på nu. Jag glömmer bort hur mycket jag vill prata om saker i de här kalendern. Och ni bara, shit, bara visa mig vad som är i. Nästa produkt är deras Bright Eyes Eyeshadow Primer. Och det var alltså lucka nummer 9. Och det är också en fullstorlek. Den här har jag inte heller använt, tror jag. Jag undrar om de också har gjort om de här. Jag kanske har använt den om det är samma som de har haft hela tiden. Men I'm not sure. Jag är ganska säker på att det här är typ en genomskinlig, translucent, transparent, vilket det nu var då, ögonskuggsbas för att få ögonskuggan att hålla längre. Den är jag lite sugen på att testa faktiskt. We'll see. 10. Nej men, kolla igen. Det blir ju jätteroligt. Okej, i den här så har vi då fått deras Nordic Hydra Aqua Serum. Har den också den här, jag ska inte hälla ut på mig själv nu då. Har den här också, ja, de har skitgulliga, svinsmidiga små spatlar på sina travel sizes. I love that. Det här är för övrigt skittrevligt. 8 ml. Det är mycket serum ändå, det måste jag ändå säga. Det är det väl. 8 ml. Ett standardserum är 30. Det är ändå bra. Det är en tredjedel. Lite mindre än en tredjedels storlek. I'm excited. Men alltså det är ändå roligt. Jag vet inte var jag står. Ni kommer höra hur mitt tålamod tar slut mindre. Eller tar slut mer och mer under hela säsongen. Har vi mascara här idag? Det är lucka nummer 11. Eller den kanske kommer på 21. Det här är... en fullstorlek igen. Roligt! Det här är Lumene's Anti Wrinkle and Firm. Alltså samma då som den här... rosa som jag pratade om tidigare. Deras eye cream. Och den här har jag testat, vet jag. Den här är jättetrevlig. Gud vad roligt att få en till fullstorlek. Nu är vi ändå på 4 fullstorlekar. Det är riktigt bra. Alltså kalendrar som är ett enskilt märke som det här då, kan ju inte ha bara massa fullstorlekar. Det skulle inte vara ekonomiskt försvarbart liksom.
Men fan vad nice. Lucka nummer 12. Det här är deras gel scrub. Det här är också en trevlig storlek när man reser. Men den här kommer ta slut så fort. 15 ml liksom. Det här är 3 skrubbisar. Men sure, för att testa. Jag gillar inte den här så jättemycket. Nej, jag vet inte. Jag tycker inte om vitamin C-serien supermycket. Förutom essensen kanske. Ifrån Lumene. Men jag vet att de är väldigt, väldigt omtyckta. So we'll see. Men som sagt, alla mina recensioner på Lumene är ganska daterade. Så ni får inte ta mig för hårt på orden. Lucka nummer 13. Här har vi en till bebis. Lilla bebisen bebus. Bubububus. Det här är i alla fall Lumines Invisible Instant Glow UV Primer. Den här är väldigt populär. Alltså väldigt, väldigt populär. Den har tydligen ett svinfint lyster. Och SPF är ju alltid trevligt. You know I love that. 14. Här kommer mascaran. Åh, den här är bra. Den här är jättebra. Det här är Stay Volume mascaran. Och det här är en av få saker som jag har testat ifrån Lumene i... Alltså något nytt ifrån Lumene på väldigt, väldigt länge. För att jag satt i juryn för bästa mascara på Daisy Beauty Awards. Och då var den här nominerad. Och den är så himla trevlig. Jag tror att den fick näst högt betyg av mig. Och men den är supertrevlig verkligen. Fan, nu blir jag så jävla taggad på Lumene ändå. Vill ni att jag ska göra mer Lumene content eller? Har vi släppt all drama eller? Ingen som bryr sig eller? Jag bryr mig ju egentligen, men... skitkul! Så mycket fullstorlekar! Jag kan säga det redan nu. Att bara om man är intresserad av fullstorlekarna som har kommit med, då har ni redan... Alltså om ni hade kunnat tänka er att köpa dem från början. Bryngelén, ögonskuggsprimern, det där blushet och mascaran. Då är ni redan i hamn prismässigt. Då är allt annat en bonus. Men det är ju givetvis förutsatt att man var sugna på de grejerna. 15. Där har vi en liten eye gel, va eller? Gud, jag ser inte, det står något på den här ens. Gud, jag ser inte vad det står. Du såra. Lumene Nordic Hydra Hydrating Eye Gel, ja. Jag kommer inte ihåg vad jag tyckte om den här, men jag ska vara ärlig. Det är så många år sedan jag testade den. Men en eye gel. Non Velez. 16. Ett år i Lumines adventskalender, då fick vi en fullstorlek beautyblender i. Det var så random, det var så här: Lumene, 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 beautyblender, inget mer. Så random. Sen har vi ett litet serum till, eller ett night elixir ifrån deras Nordic Ageless serie. Jag tror inte jag har testat någonting ifrån Nordic Ageless, jag tror att det är en ganska ny serie. Men det här är ju night elixiret då på 8 ml som de andra. Fan, jag börjar gilla de här förpackningarna, fatta vad den här är nice eller. Och ha med sig när man ska någonstans. I am not angry about that. Vi får se vad jag tycker. Men jag tycker som sagt typ redan att den har betalat av sig. 17. I 17 så har vi fått deras Glow Reveal Moisturizer. Också från Rodexi. Den här tror inte jag att jag tycker om. Gud, det känns jättekonstigt att öppna en kalender som jag kan så lite om. Lite utav min grej är att jag kan så mycket om så mycket. Men du vet, Lumene har jag lagt så mycket bakom mig. Jag kanske får göra ett nytt nydyk. Men det här är i alla fall Glow Reveal Moisturizer. 18. I luckan nummer 18 så har vi ett litet till serum. Nej, vad gullig. Det här är en Instant Illuminizer. Så det här är en highlighter. Det här älskar jag dock. Alltså den här kommer jag ha kvar den här storleken. Kolla vad smidig. Lilla spaten igen. Alltså jag älskar resestorlekarna. Alltså hur de är utformade. De är verkligen genomtänkta. Det är inte bara så här, och vi ska ha någon billig liten burk. Utan här har man verkligen tänkt på det. Och de här är jättefina Instant Luminizer highlighterna. Oh, de här har jag haft i mitt kit i många år. Alla färgerna. Så fina. 19. We have another cream. Jag är ändå glad. Vi har bara fått 4 såna här små krämer. Det kommer kanske någon mer. Men förr så brukade man få alla. Alla dag, alla natt, alla allting. Det här är i alla fall från Nordic Hydra, deras nattkräm. Och supertrevlig, väldigt lätt, perfekt om ni är kombination eller oljiga. Eller nu på sommaren liksom. Fan, sitta här uppe adventskalendrar i fucking augusti liksom. Oj, oj, oj. Till slut så kommer adventskalendrar vara mitt heltidsjobb året runt. I lucka nummer 20 så har vi Nordic Sea Night Serum. Och det vet jag att jag inte tycker om. Det bryter min hud utav. Man får jättefin lyster och det sitter jättefint. Men jag bryter ut av det så inuti pipsvängen. Det är någonting, antagligen vitamin C i, som inte min hud
tycker jättemycket om. Jag är väldigt specifik på mina vitamin C-produkter. Men återigen, serum. Fy fan vad serumade vi ska ha. 21. Här är också något större i. Lip gloss. I love lip gloss. De här är också jättefina. Det här är Luminous Shine, de har de haft för alltid. Det är väldigt, väldigt återfuktade läppglans. Jag är ganska säker på att jag har haft den här färgen innan. Det här är Old Rose. Och det är typ som en, väldigt lik den jag har på mig typ idag. Det är inte ett gloss, det här är ett läppstift. Men ni förstår, väldigt lik den typen av färg. Jättefin. Och den här har också väldigt mycket, den är inte direkt metallic, men den är väldigt skimrig. Eller nej, jag vet inte hur jag ska förklara. De är inte direkt skimriga, de är typ mer, ja, jag vet inte. I don't give a fuck. Jättefin, superfin. Super, super, super. Tre luckor kvar hörni. Sen har vi avverkat våran första adventskalender. Fan vad jag tjatar om det, men gud vad sjukt. Sedan har vi Nordic Bloom, deras Rich Day Cream. Den här måste vara ny. Det här är alltså Rich Day Cream, inte den vanliga dagkrämen i Nordic Bloom. Här måste jag, den här måste jag nog behålla och testa tror jag. Spännande. Återigen, 15 ml är fan inte dumt alltså. 23, jag får väl en till sån här nu eftersom kartongen är det. Yes. Där har vi fått gelmasken i vitamin C. Återigen, inte en favorit hos mig. Men favorit hos jättemånga. Jag gillar att de inte bara slänger in dag- och nattkrämer utan också masker. Ja, superfint. Sista luckan då. Har de något bra där idag? Det är säkert, det är något tungt. Det känns som att det är typ smink. Åh nej. Åh nej. Nej. Åh ja! De här är skittrevliga. Det här är deras Nordic Clear Calming Hemp Oil Cocktails. Det här måste ju vara, de här släpptes precis innan jag slutade använda Luminous. Jag har gått igenom en sån här förpackning bara. De här är jättetrevliga. Det är typ en oil, det är typ en hybrid mellan en olja och ett serum och går in jättefint i huden och sitter jättefint. Just den här gröna är otroligt, otroligt lugnande och återfuktande. Alltså wow, det var kul. Jag var rädd att hon skulle ha lagt i tidigare år, så hon lagt i den här typ tinted moisturizer eller så i en färg. Man bara, okej, okay. Fun for you. Men ja, superkul. Alltså ändå en riktigt fin kalender ifrån nu, men det måste jag säga. Jag är så taggad att adventskalendersäsongen drar igång nu. Jag åker precis på, när ni får den här videon nu så åker jag precis på semester snart om några dagar. Och när jag kommer hem igen, då är det liksom i fullt sving. Så förvänta er massor utav roliga adventskalender content framöver. Och framförallt annan content också. Glöm inte bort att följa mig på TikTok och Instagram också. Där jag lägger upp saker nästan varje dag. Om, ja inte nu då för att jag kommer åka på semester. Men annars typ varje dag med olika skönhetscontent. Glöm inte bort också att en av er kan vinna innehållet i hela den här kalendern. Så glöm inte bort att tävla nere i kommentarsfältet. Tack för att ni kikade idag, så syns vi igen snart.